Så, hej! Idag ser jag tillbaka med en till haul-video. Överraskad? Nej, jag tror inte det va. Men jag har köpt lite typ väldigt random grejer. Jag var ute på stan och jag har varit på GK så jag har varit lite överallt. Så vi kan kalla det en collection, collective haul. Fast det är inte så mycket saker, men i alla fall. Det första jag köpt var en kräm från Aloe Vera som ser ut så här. Och det är en återfuktningskräm för alla hudtyper står det. Och jag har verkligen älskat aloe veras produkter, eller produkter som innehåller aloe vera. För jag är väldigt känslig hud och jag är väldigt torr nu på vintern, så jag behöver någonting som jag vet fungerar. Och då så drog jag mig till denna och den köpte jag på GK, så den kostar nog 30 kronor tror jag. Men ja, för er som har väldigt känslig hud och väldigt lätta, eller väldigt lätt att få liksom allergiska reaktioner, så tipsar jag verkligen om aloe vera, för det är väldigt naturligt och ja, det fungerar för mig väldigt, väldigt bra faktiskt. Och jag är extremt känslig. Så prova det, om ni inte testat det. Sedan har jag ett läppbalsam från Burt's Bees. Och jag köpte bara första bästa, jag behövde någonting. Men det var faktiskt fruktansvärt bra får jag säga. Och det doftar så gott. Doften är i, eller smaken, är i pink grapefruit. Så det är sådär. Sedan, när jag var på GK så köpte jag en Nicolai Blending Eyeshadow Rush. Jag har ingen aning om det här, den är bra. Den var väldigt billig, jag behövde någonting så snabbt. Så att jag tog den och jag, ja, jag har inte testat den, men vi får se. Jag kanske gör när vi testar om den. Samma gäller Elisabeth Arden mascara, kanske gör när vi testar. Men jag behövde en ny mascara och jag tycker Elisabeth Arden är ett bra märke. Det är ja, de är kända för att anpassa sig för känsliga uttypen, man ska kalla det. Och mascara borsten är riktigt, riktigt nice får jag säga. Det är verkligen som mascara borste jag skulle dras till och köpa. Jag gillar när det liksom är kompakt men ändå liksom inte för tunt eller så för smala borsthuven. Så jag tycker den verkar jättebra och den kostade nog 89 kronor. Också köpt på GK:s. Så vi får se om den är bra. Jag hoppas det. Och denna ska ge volym, står det. Maximerad volym. Vilket jag behöver för mina fransar syns typ inte alls. Sedan, inne på Body Shop, köpte jag mig en cranberry... Nej, frosted cranberry soap. Och det luktar jättegott. Det är väldigt fräscht, men påminner lite om julen. Men jag tyckte de luktade gott, så jag köpte den. Och de är against animal testing, vilket är jättebra. Men i alla fall, jag tror det är en riktigt bra... vad heter det? Soap. Tvål. Jättebra tvål. Och jag behövde bara något nytt hemma som liksom var fräscht och sådär. Så jag kör på den. Och det sista jag köpte var vattenfärger. Lite random här, men jag köpte på Panduro. För att som ni vet, jag håller på med mitt projekt här med mitt rum. Som jag måste ta tag i nu. För att ja, det kan inte ligga kvar i rummet för evigt. Så jag köpte lite färger. Så jag ska börja med mina två tavlor som jag har kvar. Och hoppas att det blir bra. Ni kommer få se det självklart när det är klart på bloggen och Instagram och jag kanske filmar också, vi får se. Men det är bara 12 färger, ja, nu syns inte alla färger där, men det gör de på baksidan. 12 stycken färger som jag ska kunna använda mig av, hoppas jag. Man kan väl blanda lite om man vill ha ljusare än så sådär, så att jag är väldigt taggad på att använda dessa. Detta kommer nog hända i nästa helg tror jag, kanske, förhoppningsvis. Så vi får se lite hur det blir. Hoppas att ni tyckte den här var bra och att vi ses nästa gång. Och hoppas att ni inte har, absolut inte har tröttnat på mina halvvis, för jag tycker det är så kul att filma. Men för oss bra så länge så hörs vi. Hej då!